Ja, det finns nog få järnvägar, i alla fall i Stockholm, som har så mycket kuriosa kring sig som just Roslagsbanan. Det är Stockholms äldsta lokalbana. Det är Sveriges första elektrifierade järnväg. Och det har till och med hållits folkomröstningar om dess överlevnad. Idag är det dags för lite smalspårsjärnväg. Ja, titta här. Det här är ju underbart. Det är 89 cm eller 891 mm spårvidd. På engelska kallas det här för Swedish 3-foot gauge. Och den här spårvidden är faktiskt unik för Sverige. Den har funnits på andra platser i Sverige, men det är bara på Roslagsbanan som den fortfarande är i reguljär drift. Ja, det finns faktiskt en mängd historiska kuriosa kring just Roslagsbanan. Och när man ser den här gamla söta väntkuren här vid Vändevägen, då förstår man också att det här är Stockholms äldsta lokalbana. Låt oss titta på hela början, låt oss titta på lite kartor. Redan 1876 hade Uppsala-Länna järnväg öppnat en smalspårig järnväg mellan Uppsala och Länna. 8 år senare, 1884, öppnade ett annat bolag, Länna-Norrtälje järnväg, en linje från Norrtälje som anslöt till Länna. Från Rimbo norrut förband även senare fler linjer i Uppland, främst för godstrafik. Ett år senare, 1885, öppnade Stockholm-Rimbo järnvägsaktiebolag en linje från Stockholms östra vid Valhallavägen och upp till Rimbo. Det här kommer att bli den första delen av dagens Roslagsbana. Flera av de här stationerna har haft lite olika namn under åren, exempelvis hette universitetet från början Experimentalfältet. 1890 invigdes Djursholmsbanan från Stockholms östra till Framnäsviken, ursprungligen med namnet Kohagsviken. Den här banan startades av ett fastighetsbolag som ville sälja villatomter i Djursholm. 5 år senare blev Djursholmsbanan också elektrifierad. Den här delen av Roslagsbanan är också den första järnväg i Sverige som elektrifierades. Och det här skedde ungefär 30 år tidigare än de flesta andra linjer i Sverige. Djursholmsbanan, som idag är nedlagd, gick faktiskt längs den här skogspromenaden. Och platsen där jag är nu är faktiskt platsen för gamla station Vikingavägen. Bakom mig här så ser ni också trapporna som tog folk ner till stationen för att vidare tuffa in mot stan eller vidare upp mot Svalnäs. Och längs den här gamla banvallen så kan man faktiskt gå en ganska mysig skogspromenad. I och med elektrifieringen redan 1895 så hör Djursholmsbanan också till en av de första elektrifierade persontågen i världen. Den första elektrifierade spårvagnen öppnade däremot redan 1881 i Berlin, men är idag nedlagd. Volks smalspårväg i Brighton är däremot det första elektriska tåget i världen. Det går än idag, om än bara som museispårväg. Den första delen av Londons tunnelbana började elektrifieras 1890 och den här sträckan är idag en del av Northern Line. Det gjordes eftersom lokomotiv förbjöds på sträckor under jord på grund av all rök. När Djursholmsbanan väl elektrifierades kunde tågen gå hela vägen ner till Engelbrektsplan. Behovet av att elektrifiera just Djursholmsbanan var att ägarna ville att linjen skulle fortsätta in mer centralt i stan. Men för att inte förorena luften inne i stan krävde staden också att den i så fall skulle vara elektrifierad. Fram till 1960, med undantaget ett par år på 20-talet, så var den här platsen mellan Birger Jarlsgatan och Kungliga biblioteket alltså slutstation för Roslagsbanan. Tågen gick då på Engelbrektsgatan och vidare upp längs Humlegården. Tanken med Roslagsbanan var ju att tjänstemännen skulle kunna lämna den smutsiga innerstan bakom sig och komma ut till den gröna idyllen i förorten. Och då ville man naturligtvis inte behöva promenera upp till Östra station. 1901 förlängdes Djursholmsbanan ut till Eddavägen. Samma år öppnade även den natursköna Österskärslinjen ut till Åkersberga. 2 år senare även station Vigbyholm och 1906 förlängdes linjen ut till dagens slutstation Österskär. 1907 öppnade station vid Mörbyverkstad som precis hade byggts. Den här byggnaden ersatte tidigare verkstad vid Östra station och används även idag som depå. 1909 öppnade stationerna vid Bråvallavägen och Enebyberg. 1910 öppnade stationen i Kragstadlund, då med namnet Byle och belägen 300 meter söderut jämfört med dagens station. Samma år öppnade även den första delen av Näsbyparkslinjen med 3 stationer till Altorp.
I och med att Näsbyparkslinjen öppnar så blir också Djursholms-Ösby en grenstation för 3 olika linjer. Och den här platsen än idag andas en känsla av underbar järnvägshistoria. Här finns nämligen det gamla stationshuset kvar, bevarat bakom mig, även om det idag huserar en mäklarfirma och en tapetserarverkstad. Vi har kvar det gamla ställverket och vi har också kanske klenoden, den vackra metallflaggan på toppen av stationshuset som läser SRJ eller Stockholm Rimbo järnvägsaktiebolag. 1911 öppnar Långängsbanan från Stocksund. Den byggdes med normal spårvidd, vilket gjorde att tågen bara kunde trafikera de här 3 stationerna. Från början var avsikten att den här linjen skulle bli en del av Stockholms spårvägsnät. På 10-talet öppnar även stationerna i Ensta, Svalnäs, Tibble, Galoppfältet och Tunagård. 1922 stängs stationerna Sparren mellan Kårsta och Rimbo och Ålkistan i dagens Bergshamra. På 20-talet öppnar även stationerna Bragevägen och Bällsta, station Tibble läggs ner, Näsbylinjen förlängs till Häll och stationer öppnar i Täljö och Hägernäs. Ja, då var vi tillbaka i stan igen. Och en sak man inte får glömma när det gäller Roslagsbanan, det är att på Östra station så finns det ju järnvägsrestaurangen. Den är från 1932 och från 1935 så finns den här restaurangen ägts av och drivits av samma familj. Det är en funkisklenod i mina ögon i alla fall. Och den serverar svensk husmanskost. Väl värt ett besök. 1934 stänger station Svalnäs på Djursholmsbanan samtidigt som Långängsbanan byggs om till smalspår och blir en del av Roslagsbanan. 1937 förlängs Näsbybanan ut till dagens slutstation Näsby Park. 1945 stänger stationen vid Mörby verkstad. 1957 öppnar station Ormsta i Vallentuna och 1960 också en tillfällig station i Grintorp som 8 år senare flyttar till Täby centrum. 60-talet är också den tid då bussarna börjar konkurrera ut tågen och Roslagsbanan börjar nu bli hotad. I och med omläggningen till högtrafik 1967 börjar SL rycka upp spåren för spårvagnarna. 1960 läggs linjen från Stockholms östra in till Engelbrektsplan ner. 6 år senare läggs även den korta Långängsbanan ner. 1969 lägger SJ ner tågen till Norrtälje och river dessutom upp spåren. 1972 tar SL över driften av Roslagsbanan. Då är avsikt att driva banan i 5 år och sedan ersätta den med bussar. 1976 läggs hela Djursholmsbanan ner och året därpå läggs även järnvägen från Uppsala till Rimbo ner. Däremot behöll man en del av den banan fram till Faringe, vilken idag har bevarats som museijärnvägen Lennakatten. Även om station Tibble öppnade 1974 så började Roslagsbanan nu behöva slåss för sin existens. Stockholms Roslagens järnvägar, som innefattade hela smalspårsjärnvägen i Uppland, har faktiskt varit 5 gånger så stor som dagens Roslagsbana. 1975 hade landstinget dessutom beslutat sig för en förlängning av tunnelbanans röda linje från Mörby till Täby centrum. Det här var redan prospekterat sedan 60-talet och skulle göras på bekostnad av Roslagsbanan, som nu på allvar blev nedläggningshotad. 1980 och efter 40 000 namnunderskrifter så hölls en folkomröstning här i Täby och i grannkommunen Vallentuna. Där man röstade att man ville definitivt inte ha någon tunnelbana, man ville behålla Roslagsbanan. Det var 72% i Täby och 94% i Vallentuna som röstade nej till tunnelbanan. Troligen i Täbys fall så handlar det om att man såg den här stigmatiserade bilden av en ändhållplats med de sociala problem som det skulle föra med sig. Nu hamnade slutstationen istället i Danderyd, vilket är lite ironiskt kanske. I Vallentunas fall skulle man varken få tunnelbana eller få behålla Roslagsbanan, så det kanske är ganska logiskt att 94% röstade nej. Men trots folkomröstningen, landstinget gav sig inte. Täbyborna skulle få tunnelbana, även om de inte ville. Men så 1983 så kom räddningen. Centern och Vänsterpartiet kommunisterna, som de då hette, de hade varit emot att lägga ner Roslagsbanan, de ville inte ha tunnelbana. Och 1983 så hoppade nämligen bästa kompisarna i Moderaterna över på VPKs sida och räddade Roslagsbanan. Ganska poetiskt och lite romantiskt. –1981 lades järnvägen mellan Kårsta och Rimbo ner och Roslagsbanan fick nu den sträckning vi känner igen idag.
1986 öppnades dessutom en ny station upp i Visinge. 1996 flyttade station Stocksund västerut när en ny högre bro med dubbelspår öppnar vid Stocksundet. Än idag kan man fortfarande se bropelarna där den gamla bron gick och det gamla stationshuset i Stocksund finns kvar. 2009 läggs station Frescati och station Universitetet ner och en ny station också med namn Universitetet öppnar ungefär mitt emellan de här. Och nu har vi kommit fram till den karta vi känner igen idag. Den senaste stationen som öppnade på Roslagsbanan var Visinge och det öppnades för 33 år sedan. Men i år, 2019, så är det faktiskt dags igen och då är det station Arninge som ska öppna. Station Arninge kommer ligga mellan Hägernäs och Rydbo på Österskärslinjen. Sedan 2007 pågår dessutom arbete med att bygga dubbelspår på vissa sträckor som tidigare inte haft det. Till saken hör att många delar av Roslagsbanan fortfarande är enkelspårig. Vissa sträckor med låga passagerarantal kommer dock förbli enkelspårig. 2020 kommer dessutom nya tåg börja rulla på banan. De här tågen kommer kunna gå i 100 km/h jämfört med dagens 80 km/h. Nästa utbyggnad av Roslagsbanan togs beslut om 2017 som en del av Sverigeförhandlingen. Och den skulle innebära att Östra station läggs ner och istället skulle Roslagsbanan gå ner i en tunnel efter universitetet och in till Odenplan och T-centralen. Den här tunneln beräknas kosta 7,1 miljarder. Täby har lovat 15 000 nya bostäder och platsen vid Östra station där spåret och stationen finns idag skulle då kunna bebyggas. Bygget beräknas ta 12 år och påbörjas tidigast 2022. Det är uppenbart att en sån här sträckning skulle avlasta tunnelbanans röda linje och knyta samman Roslagsbanan med pendeltåget vid Odenplan, samtidigt som trycket vid T-centralen kanske skulle öka ännu mer. Ja, det är en varm och solig dag i Roslagen då, helt klart. Och det är mycket positivt med den här förlängningen och att det sker mycket nytt med Roslagsbanan. Samtidigt så lider Roslagsbanan fortfarande med ett problem att ha ett sviktande passagerarantal. Stationen här i Frösunda hade bara 50 passagerare per dag i snitt en vardag. Det här är också den minst trafikerade stationen för all del. Men det är bara en fjärdedel av stationerna längs Roslagsbanan som har fler än 1000 passagerare per dag. Om du jämför det med Tvärbanan till exempel så finns inte någon hållplats som har färre än 1000 passagerare per dag. Så i all den stund vi investerar 7,1 miljard på att förlänga Roslagsbanan en hållplats. Vi flyttar Östra station till Odenplan och sen förlänger vi den en hållplats. Och det kostar oss 7,1 miljarder. Då måste man ha en plan för hur man bättre använder Roslagsbanan. Roslagsbanan måste vara dynamisk för att kunna överleva, tror jag, i längden. Jämför också kostnaden 7,1 miljarder med kostnaden för Spårväg Syd som är 4,2 och det är 16 hållplatser. 17 kilometer räls för nästan hälften av kostnaden. Och jag tror också att det är så. Jag tror också att så kommer ske. Jag tror att det finns planer på att vidareutveckla Roslagsbanan. Ta kombinationen att vi förlänger banan, vi har snabbare gående tåg och vi har potential också i att stänga ner mindre trafikerade stationer. Eller alternativt trafikera men med mindre frekvens. I så fall kan jag se att Roslagsbanan omformas till ett slags östgående pendeltågslinje. Dels så finns det nämligen planer på att förlänga linjen upp till Arlanda förbi Målby. Dels finns det planer på att förlänga Österskärslinjen förbi Åkersberga upp till Norrtälje. Det skulle ju minska trafiken väldigt mycket. Det här är två planer som har diskuterats ganska länge och som jag tror kan bli av tack vare att man köper in nya vagnar och kanske förlänger den till T-centralen. Det finns också ingenting som stoppar oss för att när vi väl har kommit till T-centralen fortsätt söderöver. Bygg vidare som ett pendeltågslinje ut mot Värmdö exempelvis eller även ner till Tyresö. Det verkar uppenbarligen så att den 134 år gamla järnvägen är här för att stanna. Men vad vill egentligen du ska ske med Roslagsbanan och vad tror du kommer ske med Roslagsbanan? Kommentera gärna den här videon här nedanför så kan vi säkerligen ha en intressant diskussion. Gillar den här videon får ni väldigt gärna klicka på gilla-knappen. Ni hjälper mig enormt mycket om ni sprider den här på sociala medier eller bland vänner som ni tror är intresserade. Och framförallt, glöm inte att prenumerera. I nästa film då ska vi åka på Wallenbergs järnväg. Och kanske stöter vi på Fred och Mickan. Glöm inte att titta då. Vi ses.